Undrar ni varför byggare lovar så mycket? Undrar ni varför den här byggaren inte kommer med en offert? Jag har listat 5 klassiska exempel som faktiskt jag varit med om allihopa. Som kanske förklarar lite varför offerterna inte kommer. Ha det gott, nu kör vi. Tjena, tjena. Hej, hej. Byggfirma. Ja, byggaren, ja. Absolut. Det var, vilket byggföretag var ni från nu? Fiskebäcks entreprenad, det var ju ni ringde mig. Okej, Fiskebäcks entreprenad. Ja. Ja, vi har ju ringt runt till, jag har nog ringt till 15-20 byggfirmor. Ja, men jättebra att du kunde komma. Kanon. Ja, det är ju lite jobb här och ja, du ser ju vad som behövs göras. Bara så du vet så är det ju så att det kommer nog bli en 15-20 offerter på olika företag här. Så att jag kommer ju gå på det lägsta priset. Så att jag säger det redan nu. Så att ni är med på det. Ja, okej. Okay. Ja, men vad bra. Ja. Toppen. Hallå, ja. Tjena, tjena. Välkomna, är det byggfirman? Ja. Tjena, tjena. Ja, du ser att det är en del att göra. Hela häcken här ska fixas. Ja, jag kan se det. Ja, ja, visst. Vi ska göra marksten och kantsten och hela den biten. Och det är ju så här att min svåger då, va, han jobbar på Skanska. Okej, Skanska. Ja, och han är, alltså, inte var den, men han är den bästa byggaren jag har träffat. Deras firma, deras avdelning skulle egentligen gjort detta jobbet för mig. För att, men de har ju så himla mycket att göra så att ja, nej, de kunde inte. Så att, nej, men det är kanon att du är här. Och ja, men kul att du vill vara med och räkna på detta. Hallå, hallå! Tjena! Tjenare! Är det byggfirman? Jajamän, det är Fiskebäcks entreprenad. Ja, ja, du ser ju här. Det är staketet som har gett sig. Ja, jag kan se det. Jag hade... Ska jag vara helt ärlig så... Jag är rätt händig själv. Inte för skryta då, men alltså jag har ju byggt huset själv. Jag är väldigt, väldigt petig. Och jag har gjort allt du ser här, det har jag faktiskt gjort själv. Ja, jag ser, du har gjort jättefint. Det ser jättefint ut här. Men nu är det så här då med jobbet, som du vet, tiden. Ja, vet. Tiden, så att jag får faktiskt lägga bort detta till någon. Och det är ju kanon om du vill räkna på detta, men ja, jag är lite petig så jag kommer ju gå bakom din rygg och kolla lite. Tjena, tjena! Hallå, ja. Vem är du? Ja, byggfirman, just det. Så jag inte, ska vara helt ärlig, så jag inte involverar detta, utan det är frugan som har kört att kom här, ska visa dig. Se trallen här borta, när jag börjat ge sig då, va. Jag tycker ju att den är görfin som den är. Alltså jag fattar inte vad hon, men hon har ju tjatat i 2 år om att byta den här trallen. Ja, men jag tycker din fru har lite rätt där, för den ser riktigt risig ut för att säga. Jag tycker det är bortkastade pengar, om jag ska vara helt ärlig, men vill du komma med ett pris så kanske det är bra då. Ja. Tjena, tjena. Är det byggfirman? Tack gode gud att ni kom. Du ser hur det ser ut här. Alltså grejen är så här att vi hade behövt göra detta igår. Alltså jag får panik. Det är underbart att ni är här. Saken är bara det att vi skulle behöva offerten typ ganska snart. Helst idag om det går, men absolut senast imorgon. Och sen om vi kunde dra igång redan nästa vecka hade det varit toppen. Det kan jag nog säga redan nu att det kan bli svårt. Ja, men jag tror vi löser det. Ja, men ja. Ah, kom igen. Ja, det kan jag säga. Försök då. Men snälla. Ja.